casting för att bli Birk. Du heter? Sigge. Hur många gånger tänker du rädda mitt liv, systra mig? Ta den repliken nu, Sigge, och gör den till din då. Hur skulle du ha låtit i din tappning? Gör ditt nummer, varsågod. Hur många gånger tänker du rädda mitt liv, systra mig? Men förlåt, är Birk 70 år? Var det inget bra eller? Han är lite utvecklad. Hur många gånger tänker du rädda mitt liv, systra mig? Vad är det här? Men jag försöker bara hitta Birks själ. Ja, okej, vad heter det? Hur många gånger tänker du rädda mitt liv, systra mig? Hur många gånger tänker du rädda mitt liv, systra mig? Det är så jävla uselt alltså. Men tänk, vårskriket är ju det mest definierade defining moment i den filmen. Alltså så vill jag då bara höra då. Hur skulle det låta? Hur skulle du vårskrika om du hade haft rollen? Eller? Fantastisk röst. Wow. Hur många gånger tänker du rädda mitt liv, systra mig? Lika många gånger som du räddar mitt. Det är bara så att vi inte klarar oss utan varandra.